Jag har inte förberett några floskler eller något hycklande inledningstal, utan jag tänkte gå rakt på sak här. Eller vi kan börja med att prata om det här med effektiviseringskraven, för ni gillar ju att lägga effektiviseringskrav, och ni lägger ju alltid effektiviseringskrav på just välfärden. Det är ju alltid skolan och det är alltid äldreomsorgen som man ska effektivisera på. Och då sker ju det i form av så kallade generella effektiviseringsförslag. Det vill säga, man fattar inte att man ska dra bort HBTQ-certifiering på skolor, utan det kommer då resultera att man ska ha kvar HBTQ-certifiering, men man sparkar lärare. Man satsar mångmiljoner på digitaliseringssatsningar, men man sparkar lärare. Alltså, det är ju den typen av resultat det blir. Och vi vill ju istället göra tvärtom. Vi vill ju satsa på kärnverksamheten. Så istället för att effektivisera på skolan så lägger vi mer pengar på skolan. Vi satsar ju hundratals miljoner fler på både skola och äldreomsorg. Så det är ett tydligt alternativ till styret. Men jag tänkte att vi kan gå in lite på det här. Funkar den här, eller? Så. Det här är ju då det som John pratade om förut och som kommunstyrelsen gillar att framhäva. Det här är ert CV som ni är så himla stolta över. Det här är ju då alltså kommunskulden. Och här ser ni ju då när de tillträder 2011, det händer någonting då. Kommunskulden har tredubblats under er tid vid makten. Alltså den har ju legat stabil under en 20-årsperiod och sen när ni tillträder, ja, den skjuter ju höjden. Och det här är ni stolta över. Det här är resultatet av att ni så ivrigt slösat örebroarnas skattepengar på kulturkvarter, superbussar och kromade äppelskrutt. Då blir det så här. Det här är inte bara skolor och äldreboenden. Och i de fall det är skolor och äldreboenden och bostäder så ska man vara kritisk även där. Det är klart att det är bra satsningar. Men hela er strategi är ju skev. Ni bygger ju för det första efter en befolkningsprognos som är extremt bristfällig. Den säger bara att det kommer flytta sig och så många personer till Örebro. Den säger inget om vilka personer som flyttar till Örebro. Är det produktiva medborgare eller analfabeter? Vi vet ingenting. Vi har påpekat det här. Det är tredje året i rad som jag står här och kritiserar när vi får missprognosen. Ni tutar och kör som om det inte finns någon morgondag. Och ni skuldsätter örebroarna i generationer framöver. Örebropartiet är den främsta motpolen till det här. För en sak ska jag ge dig, John. Du har rätt när du säger att det har varit en samstämmighet kring det här. Det har inte funnits en stark opposition. Och det är därför Örebropartiet finns här nu. Det är klart att Moderaterna och Liberalerna och så vidare har varit kritiska i vissa satsningar. Men mot den övergrävande politiken har man ju inte gett tillräckligt motstånd. Det är uppenbart. Det har du helt rätt i. Örebropartiet är det motståndet. Örebropartiet är det motpolen. Örebropartiet behöver ingen presentation längre. Hela jävla Sverige vet vad Örebropartiet är. Vi tar ner politiken på jorden igen. Vi drar ner pengarna från dravel till välfärd. Vad har jag för tid? Jag tänkte att vi kan. Det finns ju massa satsningar i den här budgeten. Två som sticker ut är en del sån här hyresrokaden inom ramen för rådande resursfördelningsmodell som frigör en jävla massa miljoner utan att för den delen rucka på det faktum att vi ger lika mycket till i hyresersättning då för friskolor och kommunala skolor. Så den tycker jag ni ska titta lite på. Kan ni få ett tips på hur vi kan frigöra pengar? Sen har vi en till grej som ni kanske också kommer hugga på. Och det är ju det här med att vi vill inte ge ett enda öre till islamisterna. Det är ju så att vi ger ju 71 miljoner per år till islamistskolorna. Det ska vi sluta göra. Hade Örebropartiet styrt den här kommunen hade vi inte gett ett enda öre. Vi är redo att gå till domstol för det här. För att vi ska sluta finansiera den här typen av skit. Så att ja, jag yrkar bifall till Örebropartiets budget. Så mycket. Ja, jag tycker nog att vi har sammanfattat hela debatten redan. Det gjordes ungefär 10:38 in i debatten. Och det var Ulli Sandberg som sa något i stil med att om verksamheten inte går med plus så är det inte politikens fel, utan då ligger det problemet ute i verksamheten. Det summerar ju hela vår ekonomiska situation. Alltså det summerar ju hela attityden till var vi har hamnat. Ekonomi och styrning hör ju ihop. Om det är en verksamhet som inte går med plus, ja, men varför börjar inte huvuden rulla då? På ett företag hade man fått sparken om man inte höll budgeten. Varför ska offentlig sektor alltid vara det här undantaget? Ansvaret kommer alltid tillbaka upp i organisationen. Ni styr. I alla fall på pappret. Men i praktiken gör ni ju inte det.
Och det är en kritik som jag har genomgående mot er. Att ni låter den här verksamheten sväva iväg åt alla möjliga olika håll. Ta kontroll. Tror ni det här hade hänt under typ Harald Aronssons tid vid makten? Han hade ju personligen gått ner och strypt tjänstemannen. Och bara liksom skällt ut liksom ansvariga personer. Men det gör man ju inte nu. Nu har man en annan attityd. Man styr ju inte. Man skickar iväg några effektiviseringskrav. Vi lägger ett effektiviseringskrav på skolan här. Och så springer man därifrån. Och så tänker man då, nu har vi löst problemet. Ni retirerar ju från det här. Det kanske till och med kan vara så här att de här effektiviseringskraven som ni lägger inte är effektiviserande. Det kanske är så att det kan ju vara så. Utöver att det är en inkompetent styrelsekedja så kan det också vara så att verksamheten behöver mer pengar. Det kan ju vara så att de här effektiviseringarna rent av är kostnadsdrivande. Men det är ju, ni är ju inte intresserade av det. Det är en sak att ha en budget som håller ihop. Jag menar, det borde ju en schimpans klara av. Jag har suttit i den här kommunen nu i det är 2 år sedan jag blev kommunalråd nu. Nu har vi lagt en budget. Nu är vi kapper. Vi har lagt en budget som håller ihop. Vi har reformutrymme på 423 miljoner. Det här är enkelt. Det svåra, det är ju att styra själva kommunen, att ta kontroll. Och det är ju där ni misslyckas. Det är ju det som är liksom grundproblemet någonstans i ekonomistyrningen. Jag vet inte vilken värld Marcus Allard lever riktigt. Men ett effektiviseringskrav ska ju sen följas upp av politiska beslut hur de här kraven ska nås. Ett exempel på det var till exempel förslag på besparingar inom färdtjänsten som faktiskt överskrider sin budget med 20 miljoner. Vad jag vet så var Örebropartiet inte med på att fatta ett sådant beslut. Det handlar om politiska beslut. Att en budget går ihop, att vara beredd att ta obekväma beslut. Men som vanligt är Örebropartiet bara beredd att säga att de satsar på allt till alla, men de är inte beredda att göra någonting som på riktigt betyder något. Ulli Sundberg hävdar att Örebropartiet satsar allt på alla. Vi plockar in 12 miljoner på att skära ner på politiker. Jag vet inte hur många miljoner vi plockar ner på chefer, men jag tror att det är runt 20 miljoner. Jag tror att det är 20 miljoner vi plockar ner på kommunikatörer. Vi drar in 4,2 miljoner på open art. Vi säljer ut konst för 30 miljoner. Vi slopar 1%-regeln för 5 miljoner. Vi besparar på värdegrundsrelaterade flumutgifter på 15 miljoner. Vi kapar pengarna till islamisterna på 71 miljoner. Vi gör en hyresrokad inom barn och utbildning, vilket frigör, jag vet inte om det är 14 miljoner eller vad vi är uppe i, där bara genom att flytta pengar mellan olika poster. Vilken värld jag lever i? Du styr den här kommunen. Ni har skuldsatt oss upp över öronen. Under ert styre så har kommunskulden tredubblats. Det är du som, alltså bevisbördan ligger ju på dig, Ullis. Och den här besparingen på färdtjänsten, jag menar, det är ju en piss i havet jämfört med de här posterna. Vi har lagt en budget som går ihop. Det är du som styr kommunen. Det är du som har ansvar för det här. Tack för ordet. Örebropartiet och Marcus Allard gör allting rätt och vi gör allting fel. 71 miljoner kronor vill man ta bort för de fristående muslimska skolorna som en del i er budget. Det är en bra ordning vi har i Sverige att det är staten och skolinspektionen som beslutar och avgör. Vi beslutar inte det som kommun, det tror jag att Marcus Allard vet om också. Vi kan tycka mycket om de fristående skolorna. I princip tycker Kristdemokraterna att de är bra, men dåliga skolor ska stängas. Men de här 71 miljoner kronor kan ni ju inte ha med i er budget om du tror att du gör allting rätt. Det är inte vi som kommun som har rådighet över det. Vi kan inte stänga en skola. Det kan bara statens skolinspektion göra. Varför har du med dig det i din budget som är så väldigt förträfflig när allt annat är dåligt? Varför tar ni med 71 miljoner kronor om inte det finns? Det är ju ett icke-förslag som inte har någon verkan överhuvudtaget. Det är mer ett uttryck för någonting. Och den kan vi diskutera. Men att ta in de pengarna, det är omöjligt, Marcus Allard, just nu. Ja, det var ju en skräll att Lennart Bondesson och Kristdemokraterna i Örebro skulle försvara att islamister ska få mer pengar. Det har ju varit en genomgående linje från er hela tiden. Samma sak när att ni sponsrar Ibn Rushd. Det är inte konstigt att Örebro har en hög andel av radikala islamister. Vi sponsrar dem med skattemedel. Jag skiter i om det är staten eller kommunen som har rådighet över det. Vi kommer frysa de pengarna. Vi är redo att föra Örebro kommun till domstol. Vi måste ta upp en kamp mot det här. Man kan inte sitta som kommunpolitiker i kommun efter kommun efter kommun och bara säga, det är någon annans fel. Precis som Ulli sa när verksamheten går back. Det är någon annans fel. Det är ju den ideologin överallt. Någon gång, ta kontroll. Frys de jävla pengarna.
Om vi hamnar i domstol, vi är beredda att ta den fighten. Vi är beredda att ge det magsåret till ansvarig regering, till ansvarig minister. Istället för att sitta som en sovande kommunpolitiker hela tiden och hänvisa till någon annan. Så jo, vi har bäring för vår budget. Den går ihop. Det är såklart.